Hej, jag heter Maria och jag är från Oskarshamn. Jag är projektledare och ska se till att allt funkar och alla gör vad de ska. Mitt favoritställe i Oskarshamn är Änemar, för att dit kan man ta med sig en filt och en bra bok och bara ha det gött i solen. Välkommen till Oskarshamn!